favorit i gamla anrika Walter Lundbergs memorial är nummer 12, Kentucky Bell, som står i 22 till spelat, tillbaks på spelat 10. Nummer 13, Pride Hammering, står 11 gånger, vann det här loppet förra året. Vi kommer iväg i det första försöket till galopp för nummer 3, Ulvar. Till ledningen är det nummer 2, Figaro. Galopp också för nummer 7, Nobelmon, som tillhör de mest betrodda i loppet. Som andra häst är nummer 1, Elis Ham. Därefter nummer 10, Nalle Svansjö, som har startat bra ifrån 20 meters tillägg. Nalle Svansjö har på insidan nummer 9, Gibbon Krik. Så är det Ulvar som då följer med i ryggen på nummer 10, Nalle Svansjö. Galopp för nummer 6, Little Lama. Framme så pressar sig nu nummer 10, Nalle Svansjö. Så är det nummer 10, Nalle Svansjö, som då övertar ledaren och får öppna första 500 efter 21,5. I rygg på ledaren har vi nummer 2, Figaro, i det andra fåret utvändigt nu nummer 4, för 20,5. Så börjar då sista varvet med nummer 10, Nalle Svansjö, fortfarande i ledningen, har dragit en 20-tempo de 2000 första meterna. Sinstiler på utsidan och så är det Kentucky Bell, favoriten nummer 12, som gick till attack 1300 meter före målet. Har dragit med sig också nummer 13, Pride Hammering, som passar på att följa med ryggen ut i tredje spår. Bakom ledaren sitter sen nummer 2, Figaro, och har Ulvar på utsidan, galopp för nummer 11, Beauty Lion. Det är alldeles Svansjö fortfarande i ledningen nummer 10, så verkar sin stil nummer 8 trött. Favoriten nummer 12, Kentucky Bell, trycker på utsidan, Pride Hammering följer bakom. Så det är attack ifrån nummer 5, Glory Way, långt ut. Och så attack ifrån nummer 4, Pershing Boy. Pershing Boy har legat på en perfekt smygresa och är rätt så stark faktiskt. Fortfarande nummer 10, Nalle Svansjö i ledningen. Nalle Svansjö står i 20 gånger pengarna. Det är Kentucky Bell nummer 12 på utsidan. Bakom är det sen 13, Pride Hammering. Och ute i fjärde spår är det nummer 4, Pershing Boy. Och så kommer också nummer 3, Ulvar, tillbaks. Liksom nummer 7, Nobelmon. 140 meter kvar utav loppet. Det är 4, 5 hästar sida vid sida, långt ut, längst ut i staketet nästan, kommer nummer 7, Nobelmon, och skaffar han sig greppet, ja, om inte nummer 3, Ulvar, hinner kontra tillbaks. Ja, så hårt att kameran inte kunde skilja dem på, alltså dött lopp mellan nummer 3, Ulvar, och nummer 7, Nobelmon. Tiden för Ulvar 19,4 och tiden för Nobelmon 18.